Hallå allihopa, Niklas Bauer heter jag och välkommen till Thai TV. Idag ska vi binda en liten vidareutveckling av det här populära mönstret som heter sheepheads som vi har till hjälp för fisket. Det vi kommer göra är att vi kommer att använda mer sadelhackel, vi kommer att använda struts och vi kommer att använda lite annan typ av flash än vi gjorde i det förra mönstret. Om du vill se hur man binder det här mönstret från grunden med de enklaste basstegen så finns det en länk nedan i bild som du kan klicka till så kan du se hur man gör det. Nu kommer jag inte förklara de här väldigt, väldigt basmönstren utan nu kommer vi gå på de lite mer avancerade detaljerna. Den här är en sheephead som ska mer imitera den här färgen som finns på många beten idag som heter skitmörten. Alltså en betesfärg som fungerar i de flesta vatten och väldigt neutral. Fungerar väldigt bra och förmodligen de mest sålda färgerna i dagens läge på beteskombination. Så då kör vi! Vi värmer upp tuben här då. Precis där tubnålen konar upp så trycker vi på tubslangen. Tubslangen vi använder är Eumers hardslang. Det är en hård tubslang. Och fördelen med den tubslangen är att när vi drar hårt med en sån här dynematråd så kan vi inte dra sönder tubslangen. Använder ni en vanlig tubslang i large, då kommer ni, när ni drar hårt och ska resa backtailen så kommer ni dra tråden rakt genom tuben. Så det är inget bra. Så använd en hård slang. Jag använder large-slangen här då. Sen tar vi ett superlim. Fördelaktligen något sånt här med en pensel, det tycker jag är väldigt lätt att hantera. Lägger ett varv med superlim mitt på tuben. Och så fäster vi bindtråden direkt i den här blöta superlimsfläcken här då. Och varför jag gör så här, det är för att du ska få ett ordentligt bra grund. För om den här grunden släpper, då börjar hela tuben vridas och då är det bara kattskit av alltihopa. Så då får man börja om. Så satsa på att göra en ordentligt bra grund. Lägg ett 20-tal bindvarv över här så att det verkligen sitter ordentligt. Jag använder en tråd som jag har tagit fram just för gäddfisket, eller gäddflubbindningar, som heter Power Thread i 100 denier. Det finns också en tunn variant som är skitbra att ha till lite räkflugor och sånt där som ni kan se på de andra filmerna. Vi lägger ett ordentligt antal bindvarv och sen tar vi ett varv med limmet igen. Bara för att verkligen ska ha en ordentlig grund på det här. Sen ska vi använda bucktail och då plockar vi bucktail från den nedre delen av svansen här. Plockar en tuss som är lagom stor. Får gå på lite svenskt lagom, en sån där tuss. Försöker plocka bort allt underull. Så man bara har de här långa fina fibrerna kvar. Lägger den på bordet så tar vi lite oliv också. Vi ska ha en bra blandning av de här färgerna. Klipper vi upp en olivbit också. Det var lite kort då, så vi plockar bort de korta stråna. Lägger den på där. Ta en bunt till för det var inte tillräckligt riktigt. Samma sak där. Plocka bort de korta fibrerna. Så lägger vi den bunten på. Greppar vi ihop hela bunten. Så försöker vi sprida det här. Rulla ihop den här som en cigarett eller vad man nu ska kalla det. Inte för att jag vet hur man rullar ihop en cigarett men i alla fall något i det hållet. Vi knackar lite handen så vi får alla spetsar ungefär lika jämna. Sen tar vi den där. Vi har oliva backtailen runt om. Det man ska tänka på här nu är att vill man ha det oliva överst då måste man lägga det innerst. Och ska vi ha det vita så att eftersom vi kommer vika den här kransen tvärtom då. Det där är något vi kan plocka bort om det blir alldeles för knöligt. Känner att limmet är torrt. Trycker ner den här backtailkragen runt om. Lägger ett, två, tre bindtrådsvarv och så drar man. Då reser backtailen sen upp. Det som är viktigt är att man drar med en rak trådhållare. Att man inte drar med en vinklad trådhållare. För drar man med en rak trådhållare då har mycket, mycket mer styrka på tråden än om du lägger en vinkel här. Sen jobbar vi igenom den här bunten. 10-15-tal varv. Jobba på en yta som är ungefär 2 mm, 1-2 mm för att få ett bra och starkt fäste. Man kan dra ganska bra här. Med fördel att satsa på en bra keramisk trådhållare för det kommer att göra att du kommer att ha mycket färre trådbrott. Så, när det är klart så viker ni bak.
håret. Tar ni en sån här liten klämma. De här är från ICA Maxi, Babyliss. Som man får gå på damavdelningen. Det är ju rätt trevligt. Det är en jävligt bra hårklämma för den nyper runt så här. Så det är väldigt lätt att få den att nypa på tuben. Sen klipper man bort det övriga materialet. Precis som vi gjorde i det förra mönstret. Det här kommer bara öka massa flytförmåga till flugan, så det här vill man inte ha kvar. Klipper man rent det så prydligt man vill ha det här. Det här kommer ju inte synas för vi viker ju materialet bakåt, men oavsett. Sen lägger vi något extra trådvarv. Sen tar vi underdelen av en penna. Så en bläckpenna som man tar den här underdelen av. Skjuter man på den på tuben så. Och så trycker man till lite försiktigt. Har man inte gjort underarbetet ordentligt här, då är det lätt att man skjuter med allt det här på en gång. Så det är försiktigt att man, eller det är viktigt rättare sagt, att man har gjort ett bra underarbete. Det här är för att man ska få med sig alla strån på en gång. Som vi har fått där. Vi viker över den där. Då får man med sig allt material. Sen gör vi så att man går in med tråden. Och sen fortsätter man att binda en krage framför det här. Och här vill man binda en krage som får lite, en liten lutning så här. Så att den får ett bra stöd. Om vi släpper upp den här nu så kommer den ställa sig rakt upp. Och då kommer flugan bli jäkligt ful. Så det man vill att den ska ha ett stöd bakåt. Så här kan man få linda några varv. Försöka göra en ordentlig kona här då. Det här ni får trycka på spola-knappen på datorn. För det är jävligt tråkigt att linda de här varven. Sådär, då har vi fått en skaplig lutning. Man vill ha en... ja, vi ska nog ta några varv till. Det är viktigt att man inte lindar bara alla varv här utan man får den här konan på det här. För annars kan det bli lätt att det kasar ner. Så nu har vi fått en lutning som är en sån här, tror jag, ungefär 30 grader. Sätter vi på den här klämman igen och lär er hantera de här klämmorna för de är guld värda att jobba med. Sen tar vi lite superlim igen. Så lägger vi ett lager runt hela den här trådkragen där. Det här gör ju att vi får styrka i flugan. Sen ska vi göra den här skärten av flash. Då ska vi börja med ett flash som heter lateral scale. Och det är en, jag kan ta bort den där. Det är en våfflad flash som är egentligen tänkt för som en sidolinje för fiskimitationer och sånt. Den är en jäkligt trevlig struktur på och ger bra blänk i flugan. Så vi klipper fyra strån. Klipper av de där spetsarna som är lite fula där. Sen tar vi två av de där stråna. Och binder in dem på hitsidan av flugan. Så binder man in dem ungefär 80% bak och 20% fram. Och viker över dem. Och viker gör vi hela tiden med flash för att få styrkan i den. Så gör vi likadant på motsatt sida. Och de här två sidorna då, nu kommer vi få dem som är sidor på fisken här då. Så det får man bestämma nu. Sådär. Då har vi två strån på den sidan och två strån på den här sidan. Klämmer vi över de där klämmarna. Eller klämman rättare sagt. Sen ska vi ha lite flash. Och då har vi en ny flash som heter så snyggt som Bauer Spike Flash till och med. Som är en lite bredare flashabon än de här vanliga flashabon. Fördelen med den är att den trasslar inte lika mycket i kroken här bak. Framförallt när man har en stingerkrok då. Så fördelen är att jobba med lite bredare flash i svansen och tunnare flash längst fram. Då får man en bra rörelse och väldigt lite trassel. Så här tar vi ett, ja vad ska man säga, 12-14 strån kanske. Ni får väl känna på det här lite själva, hur vad ni tycker, om ni vill ha flugan lättdressad eller inte. Men lägger vi ner den på bordet. Och sen tar vi lika många i guld. Det var ju silver då. Lägger dem på bordet i en hög där. Sen tar vi dem mellan tummen och pekfingret. Sådär. Sen tar man en sån här gubbkam. Eller vad fan man ska kalla det. Så kammar man ihop det medan man tvinnar flashet mellan tummen och pekfingret.
Då är det väldigt, väldigt lätt att blanda ihop det här. Sen gör ni så att ni bara taperar de här ändarna så man drar upp dem lite en och en här. För att man inte ska få en fluga som är så avkapad i sektioner. För det ser inget bra ut och så fiskar de inte särskilt bra heller. Sådär. Så delar vi på den bunten på mitten. Lägger vi ner den ena på bordet. Så tar vi den andra bunten. Innan det så ska vi lägga en dopp lim. Ju fler gånger vi limmar, ju starkare fluga får vi. Och ju fler gäddor kan vi få på flugan. Tar vi den här bunten. Och så vill man ha lite längd på flugan här då. Så det vi gör är att vi binder ungefär 70, mellan antingen 60% bak eller 70% bak och så 30 respektive 40 fram. Då. Det får man känna lite själv då, men tänkte binda, jag ska inte bli fullt så lång den här. Så jag binder ungefär 60% av materialet bakåt. Så binder man det på ovansidan av flugan. Ett löst bindvarv. Säkrar upp det. Så sprider man runt det här lite på ovansidan. Lite försiktigt. Lägger något extra bindvarv. Så viker man över här. Så trycker man till med tummen lite grann så här. Då får man då sprida ut sig jämnt och fint fördelat över den övre delen. Så säkrar man upp några bindvarv. Då får man det fint fördelat runt om så här. Bra tapering och bra längd. Vi nyper på klämman igen. Gör likadant på undersidan. Och här ser ni fördel med att ha ett städ som roterar också. Det blir väldigt lätt att hantera det här. Gör vi samma sak där. Fast binder in på undersidan. Lägger ett par varv. Fördelar ut materialet mellan de här lateral scale-stråna. Så lägger vi upp några bindvarv. Viker över den främre delen. Trycker till med tummen. Och säkrar upp några bindvarv. Och sen kan vi släppa upp den här klämman. Då har vi fått en fluga som har en bra tapering och en bra längd hela vägen bak. Då, så här. Och nu ska vi få lite, sätta lite sadelhackel på den här. Då, eller egentligen torrflugehackel. Först lägger vi ett lager lim för att säkra upp det. Det här är helt enkelt en torrflugesadel från Whiting. Det är väl den billigaste av de här bättre sadlarna man kan få tag i. Och fördelen med de här då är att de är fina, långa och taperade och gör ett jäkla fint sim i flugorna. Vi har inte hittat något ersättningsmaterial till det här som är billigare tyvärr. Men jag tycker det är värt att lägga de här pengarna på att investera i en sån här. Och man kan köpa en som är ganska ljus och sen är det lätt att färga med en spritpenna om man vill. Eller färga själv också. Det här är en färg som heter Pale Watery Dun, om jag inte minns helt fel. Och den fungerar väldigt bra och lätt att färga. Så vi plockar ut en 5-6 långa såna här sadelhackel. Nu dör väl torrflugebindarna här, men det får vi leva med. Sådär. Och sen något som är ganska enkelt när man ska hantera det här, det är att man lägger, om man tycker det är lite svårt att få de här att fästa bra på, så kan man lägga ett tunt lager lim. För då nyper fjädrarna väldigt bra när man binder fast dem. Och även att risken att de åker ut sen när det börjar nappa gott om gädda på de här flugorna är mindre. Så fördelar vi in de här runt om. Hela flugan. Det får man i sin egen fördelning om man bara vill lägga dem på ryggen eller om man vill lägga dem runt om. Jag brukar fördela dem runt om hela. För då får man en jämn och fin bild på flugan. Och som sagt, det blir ett ganska kraftigt huvud här fram. Men det har ingen som helst betydelse för det är så mycket annat vi ska gömma över det här sen. Så det spelar ingen roll. Man behöver inte vara så orolig för
för att få ett stort huvud här, för det är så mycket material som ska dit sen. Så det är inte som på en liten fluga där man hela tiden måste passa bindtrådsvarv och sådana saker. Klipper vi bort allt överskottsmaterial här. Går vi fram med tråden av varv. Så kan vi släppa upp den där klämman. Så får vi se att vi har flaschen som en viss längd. Och så följer vi med ut och så får vi de här långa sadelhackarna då, som rör sig väldigt förrädiskt i vattnet. På med den där klämman igen. Och sen ett lager lim. Som brukligt. Binder ni den här ordentligt och limmar efter varje moment så kan ni verkligen utan problem få ett hundratal gäddor innan den är dags att pensioneras. Sen ska vi ta ett jäkligt trevligt material som är strutsplymer. De finns ju en mängd olika färger. Allt från rosa till oliv. Fördelen med de här, de är inte särskilt starka. Ja, nu var de det bara för det, men det är ett sånt material som är rätt lätt att... Ja, fan, nu var de starka. De är ganska klena. Men fördelaktigt med dem är att de rör sig jäkligt fint. Och binder man in ett 20-tal i en fluga så de håller väldigt bra. De brukar inte gå av, fast att de är ganska sköra. Vi plockar ungefär en 5-6 cm från en sån här plym med fiber. Delar den här bunten i två ungefär. Sen tar vi den övre delen. Så fäster man den lite snyggt fördelat på den övre sidan. Låser materialet med ett lätt bindvarv. Fördelar upp det lite grann. Och sen går man över med några ordentliga bindtrådsvarv. Så. Och så gör vi likadant på undersidan. Tar vi den andra bunten. Och det är väl ungefär, jag skulle tänka mig att det är ungefär 10 strån som jag fäster på respektive sida då. Underlättar att gå upp med tråden lite också. Sprider vi ut det där lite snyggt. Här behöver man ju inte vika de här materialen för de är inte så glatta så de kan inte åka ur på samma sätt då. Sådär. Så binder vi ner dem. Släpper vi upp det där. Då har vi fått en skön övergång här då, från de här oliva strutshölen ut i sadelhacken och sen i flaschen. Så man får en fluga som är snyggt taperad och kommer simma grymt. Så där. Går vi upp några varv. Klipper vi löst. Eller rättare sagt klipper bort eventuellt. Det var ju onödigt, men i alla fall. Lägger en droppe lim där. Så har vi det säkrat. Vi gör en dubbingögla. På ungefär 15 cm. Går upp. Stänger den dubbingöglan med två varv med trådhållaren. Och så lindar ni fram tråden igen. Det är väldigt viktigt för det är lätt att materialet ramlar ur annars. Sen tar vi en dubbing twister. Som vi fäster in. Och så vaxar vi. Dubbingöglan. När man vaxar här så blir det mycket, mycket lättare att hantera. Sen tar vi det här nya materialet som heter Craft Fur. Som är ett syntethår. Som har en fin tapering. Och olika längd. Lite underrull. Så ett jävligt schysst material faktiskt. Och relativt billigt också. Klipper vi bort en stor tuss av det här. Ända in mot den här tygbiten. Och sen plockar vi bort all den här underrullen då, som vi inte ska ha till det här mönstret. Det lättast gör man med en karda eller en kam. Sådär. Så det där ska vi inte ha. Och kvar har vi det här långa, mjuka, olika längd på det här håret. Och jävligt trevligt material. Lägger vi in det här i dubbingöglan. Och så sprider vi ut det så fint vi kan.
sådär på en yta som är ungefär 10 cm. Kan man ta en dubbingnål här lite försiktigt och bara dra ut de här spetsarna. Men som sagt försiktigt, för det är lätt att man drar med sig materialet. Sen kan man gå in med en sax, för ni ser att det är väldigt mycket material som är över här. Då brukar jag bara klippa bort den så här. Och det är för att vi inte ska få så mycket hår som sticker rakt upp då. Sen tvistar ni det här. Och då får vi de här trådarna, eller de här fibrerna, att sitta verkligen bra fast på tråden. Går ni in med en dubbingnål. Så plockar ni upp de här sen. Och här behöver man inte vara så försiktig som man är med flash, utan här kan man bara gå på ganska tufft, för det är inga de här som kröker sig. Ska man gå på med en karda lite grann också för att plocka upp det sista. Så känner ni det längst in, sitter fibrerna kvar på tråden. Då är rock'n'roll och bara köra. Vi går fram med trådhållaren åt varv. Sen hacklar vi det här framåt då, försiktigt. Samtidigt hela tiden viker materialet bakåt. Sådär. Säkrar vi upp den där dubbingen och glömmer något varv. Linnar man tillbaka tråden lite. Och så binder vi av den. Ett par varv. Klipper vi loss den. Och sen säkrar vi upp det där ordentligt. Sen kan man gå in med en dubbingnål och bara plocka ut alla eventuella trassel här. Så. Så har man fått en skön, skir och väldigt, väldigt mjuk och pulserande krage. Så kommer det röra sig jäkligt fint tillsammans med sheepfleecen. Här använder jag mycket raccoon eller racksonker för, men problemet med det har blivit att det har blivit så dyrt så det är svårt att få tag i. Och det här materialet är mycket lättare att använda också. Och tycker man det här är svårt så kan man använda Marabou också, det fungerar ungefär samma funktion. Eller så binder man en blandning mellan både Marabou och craft fur. Så, klart där, en droppe lim. Så, och så ska vi göra en sheepfleece-skalle på det här då. Och här är många som har ganska mycket problem med de här som man träffar ute på kurser och på demodagar och sånt där. Och det man ska komma ihåg med det här materialet är att jobba mycket med en karda och en kam och karda upp det så att det verkligen får bra struktur på det. Det blir mycket, mycket lättare att hantera det. För det är underarbetet och förarbetet som ni gör här som kommer göra att det blir lätt och vi får ett snyggt huvud också. Så här använder vi vit sheepfleece eller scalping wool. Som det också heter. Klipper vi den en tuss. Som är ungefär som en tumme grov kanske. Kan man bort det här lilla underrullet här som bara bygger lite för mycket. Det kan vi plocka bort. Sen tar vi den här bunten. Och sen med spetsarna till vänster. Känner att limmet är torrt. Och sen binder ni inne på mitten. Och här är det viktigt att man tar ett varv, ett löst varv. Och så följer ni med trådhållaren hela vägen upp så att ni ser att materialet, ni möter det här. Så binder ni 1, 2, 3 hårda varv. Sen får ni hålla i den här. Eftersom tråden är stum så släpper ni upp trådhållaren här. Då är det lätt att det släpper varven här. Sen går ni upp och så kardar ni runt det här. Runt om. Och det är väldigt viktigt för då sprider ni tillbaks håret här. Viker ni över där. Jobbar igenom tråden. Och sen lägger man 5-6 eller 10-tal hårda varv. Sen kan ni släppa den, för då har ni ett ordentligt tajt och fint huvud här. Så tar vi nästa bunt. Jag brukar nästan bara binda 2 buntar nu för tiden. För att jag vill inte ha för stora huvuden. För de är nästan bara svåra att få ner under vattenytan. Då tar vi en bunt till som är ungefär lika stor. Plockar bort den här underrullet. Så gör vi samma sak igen. Det som kan underlätta här är att man tar klämman och så lägger man det över sheepfleecen så där. Så gör vi precis samma sak igen. Binder in på mitten, spetsarna till vänster. Och så ett löst varv så ni ser att ni möter upp skalpenvålen eller sheepfleecen på den här sidan.
En 1, 2, 3 hårda varv. Håller i trådhållaren. Medan ni samtidigt med andra handen kardar upp det här då. Så. Håller i trådhållaren. Här vill man ju då få ett snyggt huvud efter det här. Så här kan det vara, om man vill så kan man försöka peta upp tråden lite försiktigt här. Eller sheepflisen så att det är snyggt och lätt att få ut tråden här. Sen lägger vi bara några försiktiga varv. Väldigt tajt mot huvudet. Ta loss den där klämman och så tar vi om det där. Och sen lägger vi lite superlim på tråden. Lite försiktigt så där. Och sen lägger ni ett tiotal bindvarv så tajt som möjligt här. Och sen kan ni bara klippa av tråden. Eftersom dynamafibrerna i den här, de binder ihop varandra så det här sitter stenhårt. Så ni behöver inte göra någon knut eller någonting. Tar ni bort den här klämman. Och sen kommer vi till den nästa delen i underarbetet eller för att göra de här huvudena riktigt bra. Så man tar en dubbingnål. Man plockar igenom den här sheepflishuvudet ordentligt. Med dubbingnålen. Hela vägen runt så här. För att få upp alla trassel. Du ska tänka på att det här är får. Det är inte så att de har sprungit runt med hårtork och balsam de sista 3 åren. Liksom, utan de har väl gjort allt för att de ska se förjävliga ut. Sådär. Och sen tar vi kardan. Och så fortsätter vi med den då. Kammar upp det här lite grann. Nu har vi fått förutsättningarna att kunna klippa ett riktigt bra huvud här. Så det vi gör är att pilla loss den där från tubnålen. Och sen är det så att vi hade ju lateral scale sidor här. De ska vi fortsätta ha som sidor på flugan. Så då ska vi lägga den första snitten med saxen. Låter lite kirurgiskt här men så gillar jag det inte. Det första klippet med saxen där de här lateral scalen ligger på sidan här. Och det här är före att använda en sax med lite längre käftar. För det är mycket lättare att klippa de här huvudena. Så vi lägger saxen platt mot den. Och så lägger man ett klipp där. Och så gör vi exakt likadant på motsatta sidan. Och här ska bli den fästpunkten då. Där vi kommer ha ögonen här. Så kan man ta kardan. Då får man bort lite av det här materialet. Så. Då kan vi lägga dit saxen igen då. För att göra en bra och fin fästpunkt för ögonen. Så. Sen tar man flugan. Med tummen och pekfingret. Så kan man försiktigt gå in med saxen här. Och klippa. Man säger bakifrån så här. Bort det materialet man vill. Klipp inte för mycket per gång. Det är bara onödigt. Utan jobba försiktigt så här. För det man har klippt bort är jäkligt svårt att få dit igen. Men det som sitter här, det sitter ju här i alla fall. Så där någonting. Känner jag mig ganska nöjd. Platta sidor. Och ganska högt huvud så här. Som gör att flugan kommer skära höger och vänster som ett jerkbait. Sätter vi tillbaka den här på nålen igen. Om vi kan hitta. Sådär. Kan man lägga saxen en gång till här för att verkligen se till att det är snyggt och platt. Båda sidorna. Huvudet är inte helt färdigklippt nu. Men det är så pass färdigt så att jag vill limma dit ögon. Så tar vi ett superlim som heter Sap Gel. Det är ett gellim i ett superlim i gelform. Billigt, enkelt och smidigt att hantera. Och sen sjunker det inte ner i det här utan det lägger sig ovanpå. Så det är kanon att limma på sheepflis och hjorthår och sånt om man vill limma ögon på det. Då brukar jag lägga en droppe lika stor som pupillen som jag vill ha på ögat som jag ska ha där. Och då finns det ju hundratals olika ögon som man kan ha på det här. Och det är ju bara tyck och smak. Men jag gillar de här ögonen som har lite så här oval pupill. Det här är de största storleken som är 11 mm.
Då vill man lägga en droppe av det här limmet som ungefär hälften eller två tredjedelar av storleken på den här pupillen. Då har man rätt limmängd. Så lägger vi det lite försiktigt här. Så gör man likadant på andra sidan. Och ni behöver inte ha någon brådska här för det torkar inte i ett nafs. Sen kan man gå med dubbingnålen. Så kan man plocka upp det här ögat bakom så här. Det är ganska lätt att hantera det så. Sen ställer vi det. Jag vill gärna ha den här ovala eller den runda delen framåt. Så man ställer bara ner i framkant. Så. Och så trycker man till det. Några sekunder. Så gör vi likadant med andra sidan. Och så tar man bort dubbingnålen. Se om det blir rakt så här. Sen håller man ihop dem där i några sekunder. Då greppar det här limmet på alla de här fina, fina klipppunkterna på chipflisen och mot ögonen. Och det här sitter riktigt stenhårt. En sån här ögon kan ibland hålla 50-60 jäder innan du måste limma ditt nya. Så, sitter de på plats. Och så får man då bestämma här lite grann. Vad vill man ha översida och vad vill man ha undersida på den här flugan? Eftersom jag har lite mer material på den här sidan så tycker jag att här ska vara uppåt och det här ska vara buken på flugan. Så tar jag min sax igen här då och så ska vi finklippa det här. Bara. Och det här är ju bara för sin egen del. Jag tror gäddan skiter högaktivt fullt i om den här är välklippt eller inte. Jag har gjort lite mindre huvud nu än jag gjorde förr i tiden för att tycker de rör sig bättre. De trycker fortfarande mycket vatten och de simmar väldigt fint men de är lättare att få ner lite grann. Sådär, sen klipper vi av tuben så nära som möjligt. Man behöver inte hålla på att bränna eller något sådär dumt. Sen finklipper vi den här lite grann. Sådär. Och sen är den klar. En skitmört. Dock utan orange haka, men en skitmört i alla fall. Den här fungerar grymt bra. Det kan jag lova er. Så nu tar jag mina och drar och kör lite gädda.